Kör. Vi är live. Vi är live. Precis kommit hem från Landvetter Airport. I Ditloppsälgen. Vi kan ju... Istället för att jogga ner så, så ja, smälter vi ner. Som ni är ju så. Mitt öga har blivit träffat av en innebandyboll. Det är därför jag har den här lappen på ögat. Det har gått rätt bra faktiskt. Jag råkade gå in i en dam idag. Mitt högra öga var uppe vid elhäktaren någonstans och kollade när jag gick nedanför. Varpå hon gjorde en tvärnit och då går jag liksom och åker in i henne. För man ser ju inte så jävla bra när man har en lapp för ögat, som ni kanske förstår. Doktorn säger att det ska bli bra på en vecka. Alltså på onsdag borde jag vara lappbefriad. Och hoppas att man kan jobba på kvällen då det är V86 på Åby. För övrigt var ju klädkoden på gårdagens Elitloppsfest, som var fullt godkänd, blått. Och jag hade ju inga blåa kläder, men jag tyckte jag var lite fyndig. Så jag skrev blått här på lappen med en bläckpenna. Och då var det både färgen på texten blå och det var ett blått motto. Jag har pratat en bit lite. Ja, du har pratat lite. Det är ännu faktiskt rätt sällan att du håller köften, så det är kanske skönt för alla som kollar här. Vi kan dra lite parentes med lappen här bara. Ja. Jag är ju skelögd. Nu syns ju inte det så mycket eftersom glasögonen hjälper mig lite. Men jag har varit skelögd ganska länge. Så jag har ju också gått med lapp i rätt många år. Dock bara på ett öga åt gången. Och kanske var bättre om jag hade gått med lapp på båda. Men... Helgens bästa. Åh, herregud. Vi har ju summerat helgen nu här på vägen hem och tillsammans med lite vänner och så. Det är klart. Det är inte... Man skrattar då. Han föddes utan händer. Det kommer vi inte säga. Nej, men trots att vi inte är någon distans till dem, det känns lite orättvist att ge så bra betyg. Men jag vågar nästan lova att det är min bästa elitlopp någonsin. Och dagen idag som jag upplevt kommer jag kommer inte få... Jag kommer inte få tre sådana dagar till i livet. Det var inte ett mål på himlen. Hade de bästa platserna, andra trappan, tredje raden. Jag har tagit de platserna nu. Jag tror att det är tre år i rad. Sex dagar. Och det är, jag är oerhört nöjd över det faktiskt. Jag var så trött i morse. Min löpning i lördag morgon var magnifik. Jag kan lova att jag hade bäst tid av alla som sprang. Jag bara svävade fram. Idag så flodhästade jag fram och var helt död efter 100 meter. Och bara såg hur de andra kommit från någon annan ring och tänkte att nu är det kört. Och sen kom man upp på elektan där och ser att den magiska raden blev det. Ni ska ju veta att Rickard är faktiskt rätt snabb på väg hem från vårt stamställe Pontevecchio för några veckor sedan. Då provade jag att springa. Och jag vågar ju säga att jag har bättre kondition än Rickard. Om vi skulle springa en mil så hade jag ju orkat det. Men han var faktiskt jävligt snabb. Jag är ju speciellt snabb om det. Fick mig att tänka på när jag spelade i IFK Strömstad, spelade fotboll. Ja, men det skiter vi. Nu går vi tillbaka till detta med händerna. Ja, just det. Vi hamnade bredvid, eller framför oss satt ett par riktigt sköna gubbar på flyget igen. De drog väldigt mycket sköna citat. Och det är alltid som ett citat att de ska upplevas live. Så det blir inte riktigt samma stund som när man återberättar dem. Han började redan när vi hade suttit där och väntat en kvart. Halvfulla människor och kvavt och det var jävligt varmt. Det kan bli väldigt ont om syre på flygplan när alla går in och de inte sprutar upp den här luften på kanterna. Och så kommer säkerhetsgenomgången och vi har nästan suttit en halvtimme tror jag. För att vi väntar på några passagerare från Umeå eller någonting som skulle med oss. Och då så säger hon flygvärdinnan där och syrgasmaskerna fälls ner ovanför om det händer någonting. Och innan hon har pratat klart så avbryter han högt och säger, kan man få ner den nu? Ja, som ni ser, det blev inte lika roligt, men det var oerhört roligt just då. Och sen diskuterade de lite olika drivers. Vi kanske inte behöver nämna driversen, för det kan vara en liten gåta som egentligen är ganska enkel. Ja, man är, det är inte vår... Nej, men vi ska inte nämna den då, de får tänka lite. Det är inte vår åsikt, utan vi bara ser till. Det är ganska, även om vi inte behöver hålla med. Det kanske vi gör, men vi säger inte vad vi tycker. Nej. Vi är lite neutrala, lite SVT. Lite Björn Goop. Ja, han är ganska neutral. Ja. Jo, det är ju en kusk som körde lite kalopp idag bland annat. Och då säger det samma person att ja, det tror fan att inte han kan köra häst. Han föddes utan händer. Det hade gått bättre med... Två proteser. Två proteser.
Och det var också så här, det var oerhört roligt när han väl sa det. Jag skrattade så jag höll på att ramla när vi gick av planet här. Vad ska vi annars dra upp i helgen? Ja, vi kan ju, om vi börjar i kronologisk ordning så... Rickard jobbar ju där även torsdag kväll. Jag åkte upp med André Eklund som hade turbotim till start. Så vi rullade från Mölndal klockan 4. Det var ju jag, Österberg, Jessica Hultman, André och en tjej som heter Annie Larsson som är har praktik där, om ska säga. Österberg började helgen bra genom att glömma 2 paket cigg och sin mobiltelefon. Och ciggen är ganska viktiga för Österberg, sån här. På bordet som står bredvid bilen liksom. Det är så idiotiskt, så det är intressant. Lite längre fram på fredagen där så gick det väldigt bra för Åby. Ja, Rockmi vann finalen i Sverigeloppet för Monté. Det var ju vackert som sådant. Det är ju kul när de här gamla rikshästarna, tycker man ändå, som Rockman får säga, ja det är ju. Att när de går ihop, man får nya hästägare till sporten, att de får en bra återbetalning och att det funkar bra. Mimmi är jävligt duktig på det med andres hästar faktiskt. Och ryktas om att Rickards faktiskt ska köpa in sig en andel hos en annan hästar, har jag hört. Mm. Jag känner Josefin också, så jag tyckte det var väldigt roligt. Man kan säga att klackarna var i taket på infra där under fredagkvällen. Ja. Och jag jobbar ju med barfota fredagkväll och barfota. Hur kul var det på en skala 1-10? Alltså, ni måste ju ha haft skitlite tittare. För alla, ja, alla som tittar på barfota var ju för fan. Ja, det är klart vi hade sämtan någonsin. Jo, ja. Det är klart vi hade. Alltså, det är klart, alltså, det var ju inte tråkigt att spela in. Men jag hade ju oerhört gärna varit ledig. Men sen åkte man ut infra i alla fall då. Kom ut där och träffade personer man inte sett på väldigt länge. Oerhört roligt. Och sen så stod man i baren där, jag tror jag svepte 4 groggar på en 30-45 minuter. Ska man köpa nytt? Ja, de stängt baren. De stängde alltså infrabaren, stänger 0:30. Det måste vara en av deras bästa helger. Ja, det är så dumt så att det är helt obegripligt. Och där har vi diskuterat. Men vem köpte öl som sista beställning som jag fick en utav? En viss tränare som vann Elitloppet, Fabrice Olois. Det kan man ju tycka att Solvalla kanske borde jobba lite mer med infra. Ja. För det är, alltså alla människor är ju på infra, det är aktionen som man kan lägga fokus på. Tänk er ett litet avspänt uppsnack när Erik och Björn till exempel sitter i varsin fåtölj och blir intervjuade av någon sympatisk människa. Kanske snackar om sina hästar, snackar upp helgen. Få dit folket, kom till Infra City. Prova påkörning för barn med ponny eller vad fan som helst. Men det kanske blir lite tajtare där. På tal om uppsnack med Björn. jävlar, jag tappade rösten innan loppet då det kom ut i. Ja. Han lämnade i princip klar på Caddy Galant under fredagen. Och den blev i galopper idag. Så Björn kommer vara oerhört återhållsam med vinnaren nu. För han ger mig att han är lite... Vad heter det? Lågmäld. Nej. Men man måste ta på en sak. Ja, fan. Jag tänkte som de här barnen som alltid gör allting i viss ordning. Ja, men det är sånt där. Vidskeplig. Vad heter de här barnen då? Ja, det är ju tvångstankar och grejer. Det är sånt jag har. Ja. Jo, jag hade sån jäkla tur att jag sprang på Adrian Colgjini igår. Vi stod och skulle ha taxi från Solvalla Starbuck. Igår, efter tävlingen. Och så sprang vi på Adrian och surrade lite. Ja, han frågade hur det var sådär. Ja, det är bra så. Sen sa han bara, jag vinner med den i lopp 1 imorgon. Ja, så ja. 10 gånger. Mera. Så sa han även, ni kan twittra ut det till era 5 jävla följare. Ja, just det sa han. Han tyckte på att vi... Att vi twittrar runt alla några följare. Ganska roligt. Mycket, ja. Mycket rolig vinkel, Adrian. Ja. Ja, sen kom vi till Valla. Och inte den här pajasen då. Vissa andra, vi sliter på våra platser och vissa glider in. Ja. Kom vi till Valla. Lopp 1 skulle gå. Efter ponnyloppet, Camilla Ingerstad hade en riktig sättning med tuffing. Men det var också en, om den inte klarar sånt där, som drog i spets med fela 500 kvar. Mycket olyckligt för han har nog gett en ordentlig match. Det är kul med ponnylopp för övrigt. Ja, fantastiskt. Jo, och lopp 1 då, står han i 23 gånger. Alltså det är klart att Adam har sagt många gånger att han ska vinna, men en sån här, då lyssnar man ju lite. Och man hellre det än man kör något neutralt. Behöver upp i kroppen platschans-tugget som många gör. Nej, det var kul. Så jag spelar faktiskt lunchbubbel och tvilling mot alla. Och Falsi i Gåby var ju två man vant i elden. Så... Som imponerar fortsatt. Ja, det sport är jättebra. Fruktansvärt. Sen var det ju brutalt underhåll på tvillingen såklart. Så man kunde gnälla lite där. Sen var ju favoriten andra som var Yolav Loa. Som vann på 11 blank. Så att det var inget att säga om. För han var ju helt överlägsen. Och den tränas i?
Holland. Som är grannland till Tyskland. Som vi snart åker till Berlin. Absolut. Så då börjar man dagen väldigt bra. Vart på några tusenlappar plus där. Och ja, jag fick en skuld betald av Leboff i fredags. På ett enkelt tusenlapp. Jag tänkte, kan jag klara helgen på de här så är det ju väldigt bra. Och då hade jag faktiskt fler kvar. Och jag tror aldrig jag gått plus än i ditt lopp så här. Det går normalt inte. Och då ska jag säga så att jag håller igen lite. Jag gick hårt åt Kenneth Haugstad sista loppet då med Burmas Jänker. Den vann ju inte 5 gånger. Men jag körde en klassisk plats. Men det var kul det också. Ja, på tal om plats och Leboff. Så pratade han med Oskar Jandersson på fredag kväll på Infra. Oskar som är lite, han kan ju inte säga att han är OB-uppfödd, men han var mycket på OB i sina unga dagar när han var, ja, gick i skolan i Åmål och sånt där. Åkte ofta ner, så vi OB-killar brukar ofta sura med Oskar som är väldigt trevlig. Sympatisk, vilket passar nog på han. Han pratade om den där, heter den High... Hans bästa publik. Heter den Highleg. Highleg, ja. Ja, och Boffe lyssnade, ja, men han sa att han kunde vinna. Den stod ju 40 gånger. Boffe spelade 500 kronor plats. Vilket kan vara det tråkigaste spelet någonsin. Varför det? Alltså det är roligt. Om man spelar, ska spela 500, så man kan ju spela 300 plats då. Jaha. Ja, men varför? Du spelar inte plats om du får en 40 också. Nej, man kan ju... Ja, nej. Den, man, den tråkiga var... Alltså, det var ju jävligt roligt för oss att han vann. Han satt upp till oss med elekten och under söndagen och viss del även under lördagen. Ja, det kan nog stämma. Ja. Skit i det. Jag hade ju gått jättehårt åt på Alke Flevo där som var tvåa och gjort ett jättebra lopp. Sen hade ju... Fast den vill inte vinna lopp. Kanske inte, men jag tycker inte, ja, jag tyckte ändå den höll bra. Så det var inga såhär icke-känslor för den ändå. Jag har fått för mig att vissa superarnhästar, ja, att de är lite oärliga. Att de inte riktigt... Superarnhästar springer inte på att... De springer på att de kan, inte att de vill. Det är lite tvärt emot SS Voto. På tal om Oskar J så fick jag sms nu på kvällen. Jag sms och tackade lite folk för att helgen har varit så bra. Jag fick ingenting. Nej, men du är utom tävlan. Tack. Så svarade han där. Tack själv. Utan sådana som dig så hade elektaren aldrig varit så lik och lalala. Det är förstås väldigt roligt att göra. Och man måste faktiskt säga att det ligger lite i det. För att vi är ju trots allt ett gäng på elektaren som håller igång hela dagen. Jag tror jag stod upp alla loppen. Hoppa nästan och klappa varenda vinnare. Det är helt otroligt. Nej, förutom en vinnare. Vadå, ortsport lite av det? Nej, det var igår. Ja, det var... Men det, vi behöver inte nämna vilken det var. Nej. Men det, jag applåderar alla vinnare utom en sån här. För en kunde jag inte med applådera. Men så kan det vara. Mm. Vi kan ju säga att vi har lite smygreklamer så ingen hackar på oss för det. Eller på mig. Jag fick den här tröjan av... Oracle pratade om att, den skulle vara, ja, att det var skämt att den var med. Gjorde ett jättebra lopp som femma. Och flagghästen, Classic Grand Cru. Jag jublar varenda meter den sprang bara för det var så skönt att se. För den är ju bättre än vad folk tror. Tre i finalen. Spurtar väl, ja, den spurtar inte bättre än Rapid Level, men den spurtar ju väldigt bra. Vad är det viktigaste med Elitloppsen? Viktigaste? Alltså, nej, men vad är den viktigaste kryddan för helgen som var bra? Inte att du är sketfull och att du träffar en massa roliga människor. Nej, det är klart inte. Nej, men vad, ur en sportlig synpunkt, vad tycker du är viktigast? Ja, det är klart att det är utländska hästar. Det tycker du helt, varför då? Ja, sportligast, ja, men det är för att det är roligare. Att man inte känner till dem och sådär? Ja, lite krydda och sådär och lite annorlunda drivers. Sen har jag ju gnällt på en sak innan, visst att Elitloppet är Elitloppet. Vänta lite bara. Perfect 12 har vi glömt att nämna. 1, 12 och 2 va? Ja. 21,80. Via tredje sista 900 var det. Plingplong gick 10,5 sista varvet. Den var trea i Sverigeloppet. Förlåt Stallgop, men Bobby Boko. Normalt sett kommer en jävla reaktion på detta loppet. Den har väl bara gjort 7 starter. Ja, möjligt. Och går en 13,6, 21,40 alltså. Är det inte en framtida jättestjärna, då kommer det slita. Det är nästan tving på att spela emot den nästa gång. För den kommer ju stå igenom 40 år i ett sällskap. Ja, men nu tjänar den ju 300 000 också. Så att den är ju, står, ja, ju dåligt in i vilket jävla, ja, lopp som helst. Det var jätteroligt att se. Och jag, givetvis var det... Ja, det var jätteroligt. Men det, är det inte en blivande kanon, då sliter det för mycket på den. Ja. Kanske blir bra till hösten igen när den fått vila upp. Så på tal om 12-2 eller 12-3. Mr. Piccolit var jävligt bra. Så. Ja, fantastiskt. Det får man ändå säga. Jo, men skit i det. Parking var också fruktansvärt, ja, bra. Den springer alltid bakom Mr. Piccolit. Jo, Elitloppet är jättebra. Och det är Elitloppet som är Elitloppet. Men, tycker att vi målar in oss lite i ett hörn där att det bara
är Elitloppet som är fokusen. V75-journalerna, visst, är ju bra V75. Men vi har alla de här ramloppen, om man liksom säger, som är V75-lopp på söndagen då. Fyraåringsliten, treåringsliten, allt där. Vi fick se Nato Dream, helt stängt barfota runt om. Proudwood var tvåa med Mollema. Ja, 11 och 7 gick det med. Det var jättebra. Alltså, hur stort är det inte för den här gubben som hade... Just det. Vad heter den nästan som Örjan vann med? Målfotot i Olsson. Keep Gull eller någonting. Keep Well. Keep Well. Ja, det var en liten amatör uppifrån Umeåker någonstans. Hur stort var inte det för han? Varför kunde inte han få skriva dagbok i Expressen eller någonting? Något sånt där. Och sen så ska vi ge lite passning till de aktiva. Vi är alltså... Ja, vilken tid, ett hundratal. För jag är ju den som köar mest. Jag var först natten till lördag. Med några minuters marginal. För jag kom några sen. Jag var där, åkte efter infra. Jag var där två då. Och sen natten till Elitloppet söndag. Nu var det klockan ett. Och så kom en jättebra kompis några minuter senare. Och så ligger där utanför och sover och sådär. Och det är klart, alla kan inte ligga där och sova. Men det är många som är där väldigt tidigt. Och står och jublar hela dagen. Står upp och klappar. Händerna är svullna. Så det är, och skärsår och allt möjligt. Även om det är värmningar eller vad skit. Ja, skräcken. Alltså vi klappar det alltid. Jim Frick kom upp. Det var ju fantastiskt. Det är då tänder det till ordentligt. Många tårar full där. Och, ja, då finns det vissa aktiva som... De åker inte hela vägen när de vänder upp. De vänder upp halvvägs. Det kan vara att de har stressat schema. Det spelar ingen roll. Det ska inte gå att vara stressat schema. Då är det Sola som har gjort det fel. En hyllning måste alltid få plats den här rallyn. En tränare, kusk, vände upp hästen mot Elitloppet. Eller mot Elekten, förlåt. Han har gjort det förr med sin hästar. Mm. Och det var Tarzan. Tarzan vände upp med Nato Dream. Eller Nato Dream. Mm. Och sen en annan sak om vakterna. Det är ju som sagt det arrangemanget som... Jag såg inget bråk den här rallyn. Jag såg inte en tillstymmelse till några som helst konflikter. Ja... Jag har inte hört om någon som har varit i några grubbel. Det är jättemycket vakter. Det är klart att det måste finnas vakter. Men jäklar vad de kostar pengar. Det kan inte behöva så mycket vakter. Ja, men det där är ju lagstiftning. Jo, det är klart det är lagstiftning. Ska du servera alkohol så räknar de per exakt. Jo, jag vet, men det är... Och då var det en som badade. Han badade efter tävlingarna. Idag. Nej, det var ju för fan efter Elitloppet. Ja, efter Elitloppet. Men all ceremoni var borta, allt var borta. Då var den ganska schyssta, då bara ledde de bort honom. Sen var det en som sprang in på banan efter sista loppet. Det var inga hästar kvar. Allt var på väg hem. Då springer de och brottar ner honom. Ja, det var en, kom in på när jag spelade fotboll. Så kunde jag göra ungefär med motståndarna ibland när man var för långsamt. Ja, det var lite halvkul att se, men det är löjligt. Ja, det var väl tråkigt. Men det är löjligt. Det är väldigt kul att inte är några bråk. Ja, det är klart det är jättekul. Och det är bara på travet att inte är några bråk. Och sen så fort någon springer in och badar någonting, då kommer en åtta vakter och bara rusar dit. Och... Jo, men de gör... Sen ska jag säga en sak. Det var en vakt, jag tror hon hade någon form av lite överposition, och var lite ansvarig. Hon kom faktiskt fram och pratade med mig i morse. Man kan säga, jag var lite dålig i morse. Jag var jävligt nervös och allt möjligt. Jag fick inte gå fel. Så jag var lite dålig i morse skulle man kunna säga. Hon såg det. Då gick hon fram och pratade med mig, för då stod hon inte längst fram. Ja, vad är det som hände, sa hon? Jag var lite dålig, så. Hur går det med platsen då? Är du inte först nu? Jo, men det löser sig nog. Okej, sa hon. Säg till annars så löser jag det. Hur många vakter säger det? Det är ju helt otroligt. Jag tyckte synd om det. Ja. Det blir en jävligt lång vlogg där. Ja. Vi får ju sammanfatta den då. Mm. Nej, det är skit, kan vi skita i också. Imorgon är det Vaggeryd, V4. Jag kan säga att det kommer skriftligt från mig också. Då kommer det... Förslag på förbättringar, för det finns vissa grejer som kan göras bättre och vissa grejer som görs väldigt bra. Det är ett extremt bra arrangemang. Ja. Och framförallt är det var rätt lite fylla i år också. För mycket? Ja, men folk allmänhet. Lite skadegörelse, lite fylla. Ja, jag har inte sett någon skadegörelse överhuvudtaget. Nej, ja, det är jättebra. Ja, det är jag som har skurit den här då, men de här flaggorna fick vi. Världens bästa publik, står det. Ja, och den kan man aldrig tacka... Tillräckligt mycket. Nej, är det sant? Nej. Nu ska vi gå och lägga oss. Det är mycket sömn. Ska vi klappa ihop nu? Ska vi? Ja, vad fan ska vi göra? Kan vi avsluta med något bra slutord? Jo, det är hur jag glömt detta. Österberg i Florida för en del av våra kretsar. Ni är mycket god vän. Jag har köpt en hamburgare.
anser då frågan, vad kostar hamburgaren? 45 spänn, sa jag. Rätt så god, bra. Prisvärd för att vara på travet. Bra valla för övrigt. Ja, okej, så. Står den lite tom sådär då. Har du några pengar, sa jag? Nej. Då fick man hålla fram en hundring så Österberg kunde gå och köpa sin mat. Och sen så hade den groggen han blandade. Det var så att Österberg hittade en spritflaska på elektaren som någon hade smugglat in. Hitta. Och vi vet ju att Österberg, han är... Vi brukar prata om 50-50 groggen eller Österberg. Ja, men det var 80-30. Han drog 80-30, det var 110%. Han drog alltså... Ja, det var, jag ljuger inte om att det var 35 eller 30 centiliter sprit. Och så häller han i liksom en kapsylkola ungefär. Så den får en... Ja, det är det värsta jag någonsin varit med. Orangeaktig färg alltså. Det konstiga med sprit är att dricker du det rent så är det flesta, alltså då smakar det liksom det smakar. Men har man bara i lite då blir det en konstig blandning som inte går att dricka. Men Österberg, han håller i sig den. Och det är sjuka med Österberg, det är att han står i distansen på ett imponerande sätt. Mycket imponerande. Det är ju väldigt sällan man ser Österberg att han blir påverkad. Nej. Men han var bra igång idag. Ja, men det var glädjande. Det var det verkligen. Det är Österberg en gång om året. Ja, den körde vi. Ja, det gjorde nog. Nej, skit i det. Hej. Vi syns nästa år.